Eld! Målgrupp är visar sista 4. Eld! Då är det 10 sekunder kvar. Färdig upp. Eld! Det är bra. Då är det 5. Eld! Men det var behovet. Ja, fick jag rätt. Eld! Eld upphör! Sekunder kvar. Färdiga. Eld. Eld upphör!
Färdiga! Eld! Upphör! Thomas. 3, 0, 1, 0. Färdiga! Eld! Eld! Upphör! Tack så mycket. Grattis själv till en fin dag. Ja, tack. Skåne vinner ju på bättre antal